Vi är många som ser fram emot när Titleist släpper nya klubbor. Och äntligen har vi rykande färska drivers i handen. Det handlar om GT-serien med GT2, GT3 och GT4. Och jag har lånat Axel för att prata lite om Titleist nya drivers och även sätta dem på prov. Så vad är egentligen nytt mot föregångaren TSR, Axel? Ja, men den stora skillnaden och det som Titleist jobbat absolut mest med är ju den här nya toppen. Titleist har alltid gjort en driver som har i ett och samma stycke. Men i år har man liksom plockat lös kronan från kroppen så att säga, och använt sig av ett jättelätt material upp till. Så man får utrymme att spara vikten och placera den på ett ställe som man tycker är bättre i de här olika modellerna. Och vad gör det för spelet? Ja, men det gör är att man får ner vikten i huvudet, och den blir lägre ner, och man får upp utgångsvinkel och spinnen blir lägre. Så att man slår längre helt enkelt. Exakt. Och de har ju även jobbat med träffytan. Ja, de har en träffyta som är i olika tjocklekar kan man säga. Och det gör man egentligen för att den ska vara hetare och bättre över hela träffytan. Så när man inte har den bästa dagen så får man ändå ut okej bollhastighet. Så man kan säga, för att förenkla det, att de har utökat sweet spoten till lite större. Ja, det är ett bra sätt att uttrycka det på. Om vi tar de här olika modellerna då, vi börjar med GT2. Vad är det som sticker ut med den? Men GT2 är i den här serien Titleist mer utdragna form då. Och det kan man säga gynnar en för att slå lite rakare. Det blir lite mindre spridning med den modellen. Den kommer vilja röra på sig mindre när man träffar lite off-center. En stabilare variant. Ja, det är den mest stabila av de här tre. Så till för medelgolfaren kanske? Ja och nej. Den liksom, eller ja till de flesta. Men det är värt att nämna att liksom även deras bästa spelare på väldigt hög nivå väljer i många fall GT2 också. För att den är stabil och rak, och de vill ju också träffa fairways. Om man ska ta GT3 då? Vad utmärker den? Ja, men GT3 är den driven som då spinner lite mindre än GT2 tack vare den här viktplaceringen som är lite närmare träffytan. Huvudformen är också lite högre och kanske producerar en lite mindre vänsterskruv. Så har man en liten tydlig drå i sin bollflykt så kanske den håller emot lite vänstersidan mer än vad GT2 vill göra. Kan man säga att det här är till för de som vill forma sina slag, så som vi brukar uttrycka det? Ja, mer än GT2 i alla fall. Och sen GT4. Men GT4, här går man ner lite i kubikcentimeter, alltså huvudet har blivit mindre. Väldigt mycket mer klassiskt, och man har två viktplaceringar som man kan leka och byta plats med. Så här är det verkligen till den golfaren som söker maximal, liksom, att man vill styra och kontrollera sin egen bollflykt och kanske absolut inte träffar dåligt, om man säger så. Här behöver man vara riktigt bra på golf. Det kräver mycket av spelaren att spela med den här helt enkelt. Ja, Titleist pratar ju mycket om aerodynamik också. Ja, de har jobbat med det också. Man ser, om man lägger ner den här och jämför den mot TSR-serien, så ser man att den har en liten annorlunda form. Och de har jobbat med aerodynamiken, den ska minska draget och ska gå fortare genom luften så att vi får ut mer klubbhastighet och därigenom slå längre också då. Men du är ju så pass duktig att det spelar ju nästan ingen roll vilken klubba du har i handen. Men vad är det som tilltalar den breda massan med GT-serien? Jag tror att många kommer gilla att det är lätt att hitta både sin kanske favorit, men också lätt för oss på dorm att hitta den driver som passar dig bäst. Alltså det är lätt att navigera mellan de olika skillnaderna. Och lätt att hitta den golfaren som ska ha GT2, 3 eller 4. Men vi har ju en trackman med oss, så kan inte du visa lite slag med varje modell och så ser vi hur siffrorna ser ut. Mm. Vilken vill du börja med? GT2? Yes. Kör vi. Ja, vi testar ett slag här med GT2. Yes. Oh, bra drive ju. Den är grym ju. Vad spann den då? Ska se här. 27,66. Ja, nu ska vi köra den med GT3 då. Som ju alltså ska spinna mindre. Vi får se om det är så också. Det är inget fel på den. Spin rate 23-25, så det är ju ändå en stor skillnad.
verkligen. Märkte lite, eller man hörde ljudet också, var lite annat ljud, dovare, lite godare ljud i trean tycker jag. Tack Axel! Då har vi fått en liten bild av vad Titleist GT-serie har att erbjuda. Och om du vill testa den så finns den i alla våra testcenter.